Tumlarna i Östersjön är få och populationen i Östersjön är akut hotad. De är bara några 100 individer kvar och det är jättelite för att vi vet inte om de kan överleva överhuvudtaget. Den är förvånansvärt obekant, den enda valen i Östersjön. Tumlaren, en av de minsta valarterna i världen. En tandval som kan bli omkring 1,5 meter lång. Okänd delvis eftersom den så sällan observeras. Här några skakiga och suddiga observationer av danska forskare på tumlarjakt. Beräkningar säger att det finns högst 500 individer kvar i Östersjön. Kanske färre. Och för att skaffa sig en bild av populationen lyssnar forskare efter tumlare. Tumlare orienterar sig, kommunicerar och jagar med hjälp av ekolokalisering. Precis som delfiner. Klickande ljud på frekvenser människan inte kan höra. Men det finns detektorer som kan uppfatta ljuden. Och forskaren Julia Karlström från Naturhistoriska riksmuseet placerar ut dem på strategiska platser i Östersjön. Vi åkte ut och så satte vi ut tumlarklickdetektorer, de här rören som lyssnar efter tumlar och registrerar information. Satte dem på specifika platser där man då hade lyssnat efter tumlare tidigare. Och syftet var att fortsätta lyssna efter tumlare för att se om antalet förändras över tid eller inte. Men det tar tid att kartlägga det fåtal individer som finns kvar i Östersjön. Forskarna väntar ännu på resultatet. Men tumlarna står på den svenska rödlistan som akut hotad. Och det finns flera olika hot mot tumlarnas fortsatta existens i Östersjön. Gifterna i havet, oljud som stör reproduktionen och så fisket. Tumlare, precis som andra däggdjur, andas med lungor. Och fastnar de i fiskenät drunknar de inom några minuter. Det fanns mycket fler tumlare i Östersjön förut. Man vet inte hur många, men det fanns väldigt mycket fler förut. Och nu vet vi att de är jättefå. Vi vet ungefär var de är när. Och nu måste vi börja ta hänsyn till det om vi vill att den här populationen ska överleva. Fortsätter vi med business as usual, ja då utrotar vi dem. Och de är redan på randen till utrotning. Och det är otroligt sorgligt att vi idag håller på att utrota en av världens valarter. Men det finns hopp. Det går kanske fortfarande att rädda tumlaren. Det visar ett projekt utanför Kalifornien. Genom drastiskt ändrade fiskeriregler för att undvika bifångst av tumlare lyckades man på 20 år vända utvecklingen från hotad population på drygt 200 till hållbar på över 4 000 individer. Att det är ju hopp om att tumlarna kan återhämta sig i Östersjön. Men jag tror det går långsammare för att miljögiftshalterna i tumlarna är nog mycket högre i Östersjön än vad de är utanför Kalifornien. Så att det säger också att det är ännu viktigare därför att vi vidtar åtgärder nu så att vi inte förlorar ännu mer tid och förlorar fler tumlare.